Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Och det har varit mycket snack om penslar på min kanal. Jag tror att ni väldigt nyligen har sett en organisera mina penslar och tvätta mina penslar video. Idag ska vi prata om mina absoluta favoritpenslar och lite allmänna tips för er om ni är sugna på att köpa era första penslar, om ni är sugna på att köpa lite ytterligare penslar, allt sånt där. Så tanken är idag att jag verkligen ska hjälpa er från början till slut. Idag tänkte jag att vi skulle köra ansiktspenslar, puffar, svampar, alltså alla typer utav penslar, verktyg etc. Det här är mina favoriter, mina åsikter. Vi sminkar oss allihopa på väldigt olika sätt, men det här är det som jag tycker är bra. Både nybörjarpenslar och lite mer avancerade om det är så man gillar. Men jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. Jag kommer börja med ansiktspenslar och jobba mig längre och längre ner. Som tack för att ni alltid är här och stöttar mig så bestämde jag mig för att köra igång en tävling under den här videon. Eftersom vi pratar om borstar, så vad passar bättre än att vi tävlar ut lite borstar? Vill du ha chansen att vinna ett fullt set, no doubt, ifrån Hiccup, så är allt du behöver göra för att tävla: lämna en kommentar, prenumerera och slå på klockan, så har du chansen att vinna ett fullt Hiccup-set. Jag kommer att välja en person om 7 dagar från att den här videon går live, och jag kommer välja en i kommentarerna här nere. Så glöm inte bort att kika på era kommentarer om 7 dagar så att ni ser om ni har vunnit eller inte. Så som sagt, kommentera, prenumerera och slå på klockan, så har du chansen att vinna ditt eget borstmärke ifrån Hiccup. Först och främst så vill jag prata om penselkit. Det är jättemånga av er som frågar mig igen: åh, jag vill köpa ett penselkit, vad ska jag köpa, vad ska jag börja, jag har inga penslar. Och då finns det 2 säkra kort. Båda gör samma typ utav kit. Det finns enorma kit, det finns mindre kit, det finns blandkit, det finns ögonkit, det finns ansiktskit. Och det här är 2 märken som jag står bakom helt 100%. Kvalitetspenslar alltid. Inte en jättedyr prislapp, men väldigt fina penslar. De 2 märkena som jag pratar om är Luxi och Hiccup. Jag lämnar en reklamlänk till alla penslar som jag pratar om i det här, men i det här fallet så vill jag prata om Luxi och Hiccup som märken. Jag kommer börja med Luxi. Luxi är ett pensel, det här är deras originalfärg, de rosa. Luxi är ett märke som ganska nyligen har kommit till Sverige, men jag har beställt Luxi-penslar. Jag har haft många fler genom åren, men jag har rensat, de har blivit slitna, det ligger en del i mitt kit. Jag ger bort till nära och kära, men jag älskar Luxis penslar. Jag har också minst lika många till ögonen, men kanske ännu fler. Luxi har, det var min hund som la sig, högkvalitativa, mjuka penslar. De är gjorda på syntet, vilket jag tycker är det bästa. Och de är både sköna att hålla i, de är, håller upp efter många, många tvättar, och jag gillar dem verkligen överlag. De har helt enorma kit och de har lite mindre kit, men överlag så tycker jag att Luxi gör en väldigt, väldigt bra kituppsättning utav sina penslar. I Sverige så säljs de på bland annat Lyko. Jag tror också, jag är rätt säker på att Luxi finns på Look Fantastic och sådär. Jag lämnar reklamlänkar här nere. Sedan är det då Hiccup, och Hiccup är ingen hemlighet att jag tycker väldigt, väldigt bra om. I den här lilla containern så är det bara ansiktspenslar. Jag har också massor utav deras ögonpenslar som också är fantastiska. Det här råkar bara vara mina ansiktspenslar, och de har lite olika serier. De har bland annat No Doubt, som är de här röda, och sedan har de då de originala med svarta handles. Jag gillar Hiccups penslar jättemycket. Om jag måste välja så gillar jag de svarta bäst. Det är också originalet. Det här är Round Kabuki. Och jag gillar de här jättemycket. Det är hög kvalitet, de är inte speciellt dyra. Det finns ofta rabattkoder. Om jag har rabattkod till det här så kommer jag följa in det på skärmen eller länka nere under, eller i beskrivningen. För att jag har ibland rabattkoder, och det är sådana rabattkoder som jag får lite betalt om du använder, bara så att du vet det. Och de här penslarna i alla fall är helt fenomenala. Jag står bakom det här märket 100%, och jag tycker verkligen att Hiccup gör några, ärligt talat, utav marknadens absolut bästa penslar. Så det är 2 stycken superstabila märken som jag verkligen, verkligen, verkligen står bakom, och tycker att ni kommer definitivt att bli nöjda om ni köper. Sedan har jag plockat ihop en del penslar som jag älskar oavsett, alltså
alla de här penslarna har bra märken i ryggen, det är hög kvalitet etc etc. Men just de här penslarna sticker ut hos mig och jag tänkte att jag kommer bara dra en i taget och berätta för er om dem en och en. Det första som jag tänker börja är, och det är ingen chock för någon av er som har följt mig någon amount of time, det här är mina mest använda penslar i hela min sminkkollektion. De är minst 3 år, kanske uppemot 5, jag vet inte exakt när de släpptes och när jag köpte dem. Men det här är Sheer Powder och Buildable Cheek ifrån Smashbox. Det står inte längre på vad det är för någonting för att jag använder dem så mycket. Men de här penslarna är som nya. Det är inte ett hårstrå som ramlat av, dem är lika mjuka, lika följsamma, allt som allt. Sheer Powder är min favorit till bronzer, applicerar ett lätt, tunt lager. Super super fint. Jag gillar också Buildable Cheeken. De är väldigt väldigt lika som ni ser. Det är bara storleken som skiljer. Perfekt för att lägga rouge. Det här är mina, alltså de här skulle inte jag klara mig utan. Jag skulle jättegärna vilja köpa en till utav varje för att jag sliter ut de här, trodde jag. Men det, de är så nya så jag känner inte att jag behöver köpa fler. Men jag älskar de här. Det är verkligen några utav marknadens bästa penslar. Jag har fler ifrån Smashbox men dessa två är staples för mig. De här rekommenderar jag till alla människor som har de pengarna att spendera för de är inte billiga. Utan att ha prislappen rakt i huvudet nu så gissar jag på att de kostar någonstans runt 300 kronor styck. Vilket är väldigt väldigt mycket pengar. Men alltså, så många gånger som jag tvättat de här och rest med de här och misshandlat de här. Och enda saken som är fel på dem är att texten har skavit av lite. Smashbox står fortfarande kvar, men själva texten för vad det är för någonting har skalts bort. Men jag älskar de här, de är galet, galet bra. Nu ska vi se om jag kan putta bort dem så länge. Andra penslar som jag absolut måste nämna. Och jag jobbar på makeup store, det vill jag ha helt klart. Så att ni vet att jag är lite biased. Det här är två av mina favoritpenslar från makeup store som jag använder i min rutin mer eller mindre varje dag. Och framförallt använder på jobbet varje dag. Det här är Powder 400 och Blush Angled 501. Puderpenseln är stor och fluffig men ändå kompakt nog att det inte blir woo överallt. Och 501 är min favoritnedställda pensel förutom den ifrån Luxi. Jag ska se om jag har en sån ren här, yes. Det här är min absoluta favorit ifrån Luxi då. Men den här ifrån Makeup Store är perfekt i formen, perfekt i storlek, perfekt i densiteten. Älskar dessa, de är fantastiskt fantastiskt bra, härlig kvalitet. Älskar Makeup Stores relativt nya liksom borst. Alltså, hur de ser ut. Förr så hade de, jag stod och funderade på om jag hade någon här, som en hård grej i slutet. Och det här är, de här är mer clean, jag gillar det här bättre. I really love them och rekommenderar till alla människor som vill ha högkvalitativa penslar och mycket för sina pengar. En solklar favorit hos mig, det är den enda penseln jag har ifrån Kiko. Men det här är Kiko Milanis nummer 07 och det här är en snedskuren puderborste tror jag att det här är. Och det här är en av mina absolut mest använda penslar. Den här applicerar solpuder perfekt, den är supermjuk. Jag kan använda den här till allt, till rouge, till puder. Alltså jag använder den här så mycket. Och om ni har följt mina videor ett tag så har ni sett den här tusentals gånger. Den börjar bli rätt sliten så här du vet för att man slår av och så. Men jag älskar den här, den är så fluffig. När vi åker till Spanien nästa gång så ska jag köpa mig en till sån här. Jag säger det varje gång. Men jag vill inte beställa från Kiko bara för den här. För Kiko finns ju inte längre i Sverige tyvärr. Utan Kiko finns ju bara i... ja, i resten av Europa. Det är ett italienskt märke från början, men i Spanien där vi har sommarhus så finns det överallt. Och den här är så jävla bra. Wow, om ni är på en Kiko måste ni köpa nummer 07. It's very important. Jag har mycket bronzerborstar och det är för att jag älskar bronzerborstar. Vi ska se här, jag ska prata om några saker i klump. Jag kör igenom några till först. Jag vill prata om Make the Makes penslar, jag har massor utav dem. Men det här är Make the Makes bronzer och jag gillar verkligen den här. Men det som jag vill prata om i den här videon är för det första formen, men vilken kvalitet. Alltså vilken kvalitet. De här penslarna är nog antagligen, förutom Smashboxen då kanske, de mest välgjorda och, vad ska man säga, lyxigaste jag har. Det är lite tyngd i dem, de är supermjuka, de är lätta att tvätta. De har inte, alltså den här ser fortfarande sprillans ny ut och då har jag haft den här typ, inte ett år kanske, men väldigt väldigt länge. Och jag gillar den här, jag använder den superofta. Skitbra om man vill ha det lite lättare att contoura eller lägga en lättare blush och så. Svin, svin, svin bra.
Jag har min powder vegan ifrån Sandstone. Sandstone är ett danskt märke eller norskt? Nej, jag tror att det är danskt. Och det här är powder vegan, men återigen, den här är perfekt för alla typer av puderprodukter. Jag använder den här så mycket, jag önskar också att jag hade en till sån här. Så jäkla bra borste, och som sagt, den är vegan. Det är alla deras penslar, om inte jag missminner mig, och det är ett mineralbaserat märke. Men alltså wow, jag älskar den här, jag använder den så himla ofta. Och ja, det är verkligen en staple i min kollektion. Sedan har jag tre stycken penslar ifrån Real Techniques. Jag älskar Real Techniques penslar. Jag tycker bara inte... Vad ska man säga då? Jag tycker att det är jättebra nybörjarpenslar. Men de gör lite för mycket så här konstiga penslar som du inte behöver i kitten. Jag önskar att de såldes mer individuellt som de gjorde för några år sedan. Men sen är de individuella, de som finns, nästan lika dyra som Sigma, Kaja, Hiccup etc. Och då känner jag att då köper jag hellre de borstarna. Varför kan jag inte svara på? Men jag har tre solklara favoriter och jag tror att de här går att köpa i samma kit. Det här är, nu ska vi se här, Sculpting Brush, som är en perfekt för alla krämprodukter på ansiktet. Också jättefin för foundation. Sedan har jag deras Contour Brush, som jag har i flera uppställningar. Det här var en limited edition färg bara. Perfekt för contour och rouge. Så bra. Och Real Techniques lilla Setting Brush, som är perfekt för att sätta. Jag älskar också att ha den här på klienter. Jag har den massa i mitt kit. För att sätta typ concealer och sånt under ögonen. Den verkligen airbrushar på. Och perfekt till highlighter. Så de här tre penslarna är magiska på alla sätt och vis, rekommenderar verkligen. Sedan kan jag inte nämna Kix Beautys penslar. Kix Beautys penslar är några av marknadens bästa för priset. Lättillgängliga onekligen, eftersom vi har Kix i typ alla städer. Kvaliteten är fantastisk, de är lättillgängliga, priset är okej. Jag älskar hur de ser ut, de känns bra. Det här är två personliga favoriter. Det här är den som heter bara Cheek. Den är lite mer kompakt, älskar till krämprodukter i ansiktet. Krämbronzer, krämrouge, allt sånt där. Och sen är det den här heter Tapered Blush. Och den här gillar jag om jag vill ha en sån här rouge, antingen en shiny rouge som ger typ mer en mer glöd över hela huden, eller en highlighter som inte är det här som jag har på mig idag, utan mer så här all over glow, så är det här en helt fantastisk rå highlighterpensel. För att alltså, även om jag ofta har det här, så gillar jag verkligen det här, du vet, man bara ser all over glow. Det är samma sak, jag älskar att ha den här om jag highlightar tuttarna och såna här grejer. Så Kix gör några utav absolut marknadens bästa. Och det sista i den här kategorin, som jag inte tror har undgått någon i hela världen, jag har faktiskt två. Det är Linda Hallberg 306. Planetens bästa highlighterpensel. Det finns ingen bättre, tro mig, jag har testat. Jag älskar hur den här applicerar highlighter, jag älskar hur den håller uppe, jag älskar utseendet. Den här börjar bli rätt beat up, jag gillar inte den här delen här nere, att det blir som en... Även om det är snyggt så ser ni att den här är sönder, det här är den jag använder jämt. Den här har tidigare varit i mitt kit, men jag var tvungen att ha två här, insåg efter en stund. Så jag ska köpa, när jag börjar frilansa igen, vilket jag kommer göra någon gång, då kommer jag köpa fräscha Linda Hallberg borstar, för att de har extremt hög kvalitet och de är väldigt fina. Den här använder jag också extremt mycket, älskar verkligen, men de är inte unika nog. Den här däremot, det finns ingenting som den här. Jag tycker att jag har testat, alltså jag, är det någonting jag köper ofta så är det highlighterpenslar, och är det någonting jag alltid går tillbaka till så är det Linda Hallberg 306. Jag tjatar om det jämt, om ni tittar på 99% av alla gånger jag highlightar så är det med den här. Och den här borde alla äga, verkligen. Så de har fantastiska borstar om ni vill köpa ett kit. Men om ni inte vill köpa ett kit så köp den här, för att ni behöver den i era liv. Okej? Vi går vidare till svampar och puff. Jag behöver inte draga det här ut något längre, det här blir inte heller någon chock för er. Marknadens bästa puff är ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Den ser ut så här. Jag älskar den mer än livet självt. Jag har två stycken såna här också, använder varje dag. Jag har precis tvättat den andra för att jag spelade in förra videon som ni såg om borstar. Älskar de här, de är helt sjuk, kvaliteten är helt fantastisk. De ser fortfarande som nya ut, beter sig som nya trots att jag haft dem sedan de släpptes. Och det är den första produkten Linda Hallberg släppte, så det måste vara... Det måste vara två, kanske tre år sedan vid det här laget. Och jag älskar dessa puffar. Jag använder dem mer eller mindre varje dag, utan undantag. Kan inte leva utan. Jag vill verkligen nämna, för att jag vet att många kommer fråga, om jag tycker om Tatti Beautys Blenderful lika mycket. Som puff,
ja, med puderprodukter. Jag har inte riktigt kommit överens om den här helt än med resten av grejerna som Blenderfullen kan göra. Men Linda Hallberg Cosmetics puff, it's the best. Alltså det är verkligen den bästa på marknaden. Just saying. Svampar har jag egentligen tre favoriter. Den absolut bästa och till typ det bästa priset, för att jag tycker att den här är allra bäst, det är Makeup Stores svarta svamp. Det är väldigt viktigt, den här är inte blöt. Den är ren men inte blöt. Det här är marknadens bästa beautyblender, förutom beautyblender. Och när jag säger så så menar jag att jag har en beautyblender. Den här är blöt vill jag bara säga. Det här är en original beautyblender fast i en konstig färg, en marbled färg. Om man inte vill betala 200 någonting kronor för en beautyblender, då är det närmast du kan komma en Makeup Store sponge. Det här är en utav massor utav svampar. Jag älskar att testa svampar. Jag har två stycken helt nya rena såna här i, men gud, nu slänger ni allting, i förpackningar här omkring som jag snart ska testa. Men alltså, Beauty Blender svamp är som ingenting annat. Deras grej är patenterad. Det är inte så att någon bara, jag har en exakt likadan svamp, för det går inte. De har teknologin, men sinnessjukt dyr. Makeup Stores däremot kostar 95 pung och den är så fucking bra. Shit, jag använder inget annat. Jag har, nu ska vi se, eller okej, jag använder inget annat, vad vill jag överdriva. Jag har fyra, för att jag älskar de här så orimligt mycket. Så vill ni testa en ny beautyblender eller testa en beautyblender för första gången och inte vill betala 200 någonting kronor, this is your friend, my friend. Okej, okay, då säger vi så. Bästa någonsin. Då ska vi hoppa till ögonborstar. Och det här tycker jag är allra svårast. Vi ska ju givetvis gå igenom blending brushes och sådär. Men som ni förstår, det här är mina blending brushes. Det här är inte ens alla mina ögonskuggspenslar, utan det här är bara mina blending brushes. Jag har en hel del. Och jag skäms inte över det. Jag sminkar mig varje dag, ofta flera gånger varje dag. Och ja, jag skäms inte över det, helt enkelt. Men jag ska prata om ögonskuggsborstar. Jag har valt ut vad jag tror är mina favoriter. Om någon tänker, men gud, varför har hon inte mer än där? Nej, men då är jag väl lite allmänt senil idag. Jag tror att jag har plockat fram, jag har lite läckglans där, very sexy. Jag tror att jag har plockat fram alla mina favoriter. Har jag inte det, så ber jag om ursäkt till mina favoriter. Jag älskar er, glöm aldrig bort mig. Vi ska börja prata om stora, fluffiga, goa blending brushes. Jag har tre stycken här som är solklara favoriter hos mig, det var inte ens svårt. Det här är Makeup Store 711 Shading Large. Kom ihåg att det måste vara den här Shading Large, för de har en gammal pensel som är vit, som heter 711, det är inte samma pensel. Stor fluffig. Sedan har vi Sigma E40, stor fluffig. Och Sigma E38 som är precis samma pensel, den är bara en mini lite mindre. Sigma gör några utav marknadens absolut bästa penslar tycker jag. De kostar lite grann, det gör Makeup Stores också. Men de har båda hög kvalitet, lätt att få tag i nu för tiden och kolla extremt bra. Den här, nej, jag tog faktiskt fel. Här är den, jag menar. Nej, nu ska vi se. Men alltså det är samma, men nej, jo. Jag ska bara. Den här är det. Men alltså det här är precis samma pensel. Det här är två stycken E40. Den ena här som jag tog upp här nu, andra då, jag stoppade tillbaka den första bara för att. Den här har jag haft. Det här är min första officiella blending brush. Den här har jag alltså använt varje dag i 3 års tid och väldigt många gånger i veckan efter det. I typ 2-3 år till. Jag har haft den här, det här är den första blending brushen jag någonsin köpte. Glöm inte bort att jag började med smink väldigt sent. Det är min absoluta favorit. E38 är en nyvunnen favorit, typ sådär ett år eller kanske lite tidigare, kanske 1,5 år. Och det är bara för att jag gillar att ge lite mer djup med en lite mindre liksom pensel. Men jag älskar båda blending brusherna ifrån Sigma och 711 ifrån Makeup Store är tamesatan minst lika bra, om inte bättre. Men jag vågar inte säga det. Jag har använt Sigma så många år och jag kan inte rekommendera en blending brush mer än jag kan rekommendera de här. Och här, E38 eller E40, det är bara beroende på hur stort öga du har. Jag har ganska mycket område här emellan liksom. Har ni något mindre öga, mindre lock, använd E38 då, men de är precis lika bra. Så det är mina absolut favorit blending brushes.
Sedan har jag en konstig blending brush som jag inte riktigt visste vart jag skulle plocka i. Vad har jag där? Ja, vart jag skulle plocka i vilken kategori, så jag slängde in den här emellan. Den här är lika fluffig som de tidigare, men den är lite snedskuren. Och den här jäveln, alltså, jag älskar den här. Jag har 3 stycken nu, för att jag har älskat den här så mycket så jag var tvungen att beställa fler. Det här är large, nu ska vi se, medium angled shading 207 ifrån Luxi. Den är snedskuren, fluffig, perfekt för att packa på till exempel som idag i inre och yttre kanten. Den börjar fluffa direkt. Älskar den här, fantastiskt bra pensel, och som vi pratade om med Luxi så är Luxi ett fantastiskt märke, så den definitivt är skitbra. Jag har lite andra typer av blending brushes. Jag börjar med det klassiska. Det här är en liten blending brush helt enkelt. Och det här använder jag väldigt väldigt mycket när jag gör, vad ska man säga, alltså lite mer komplicerade ögon. Jag skulle inte kalla det här det mest komplicerade, men så. Men jag gillar den mindre blending brush för att det inte ska bli lika utblåst. Och det här är precis samma anledningar som jag ville prata om. Ja men alltså, av samma anledningar som jag älskar liksom de första. Jag har en Sigma E36, en liten blending brush, fantastisk. Jag har en Luxi, den heter 237 blending. Det är en liten blending brush, jag skulle nog fan säga att jag älskar den här allra mest. För den här går in perfekt i min socket här, älskar den. Och sedan har jag faktiskt släppt in en liten Morphe pensel. Det är inte, jag tror att det här är den enda Morphe pensel i mina favoriter. Men det här är Morphe M 562, och den är precis likadan som Sigma, så fantastisk pensel. Så det här tycker jag också är ett måste för alla människor, för att få den här mer, ni vet, jag ska verkligen komma åt och blända det jag vill och inte bara blända in en stor färg över hela locket. Så de är fantastiska alla tre. Sedan har jag då min sista favorittyp av blending brush som jag också använder mer eller mindre varje gång jag sminkar mig. Och the OG, the OG favorite som jag köpte samma gång som jag köpte den där Sigma E40 är Sigma E25. Det här är faktiskt den nya också. Jag har en mer gammal som ligger här i. Älskar den här. Den här är till skillnad från Sigma E40 ganska platt men ändå fluffig. Perfekt att både packa på och blända med. Och dupen till den här, eller den som jag också använder väldigt mycket, är 706 ifrån Makeup Store. Det här är shading medium. Båda har då samma effekt, ni vet det här, att de är lite platta men ändå fluffiga. Fantastiska penslar båda två. Makeup Store är lite mer lättillgänglig kanske än Sigma, men båda har outstanding kvalitet, ungefär samma prislapp. Jag skulle nog säga att de kastar ganska precis lika mycket. Och jag älskar båda så mycket. Och det här är en typ av pensel som jag nästan tycker är viktigast av alla mina ögonskuggspenslar. Om jag hade en sån här variant, om jag bara får välja en pensel till all min ögonskugga, jag får inte använda någonting annat, alltså jag får använda en enda och mina fingrar typ, då hade jag lätt valt en sån här. För du kan både packa på och blända, vilket är fantastiskt bra. Det är ändå det bästa. Sedan har jag snedskuren slash detaljborste. Den snedskurna till ögonbryn, eyeliner etc. Inget svårt, det är Anastasia nummer 12. Det går inte ens att se att det är en Anastasia pensel längre. Den här har jag haft sedan tidernas begynnelse också. Kvaliteten är outstanding. Den har också en sån här liten spoolie, för den är ju tänkt att vara till bryn. Men det finns ingen snedskuren som jag älskar så mycket. Den är kompakt, ganska liksom, den är väldigt smal och väldigt hård. Älskar den här, går perfekt att måla dit antingen hårstrån eller bara fylla i som det var ska. Fantastisk pensel. Sedan har jag också Sigma Windliner E06. Och den här är också snedskuren, jag vet inte om ni ser den här. Den är också snedskuren, men den här använder jag oftare till typ om jag vill göra en glitter eyeliner eller en liten detaljarbete någonstans, lägga, ja men ni vet, sånt där snarare än ögonbryn. Men fenomenalt jävla bra. You got to have it. Sedan har vi kategori, fan vad många jag tog i den kategorin, men jag får köra igenom dem lite snabbt. Platta penslar som du använder för att lägga på skimmer, gör cut creases med, plocka på glitter, you name it, det gör jag mycket. Älskar cut creases, älskar skimmer, avguda glitter. Och min absoluta favorit skulle jag säga är The Body Shops eyeshadow. Det är en platt eyeshadow pensel ifrån Body Shop. Perfekt att göra cut creases med, perfekt att plocka på skimmer. Får jag bara välja en enda utav de här så är det den här. Andra favorit jag har dock, det här har varit en favorit jättelänge men jag har ingen aning. Det här är en Urban Decay pensel som är platt. Jag tror att den här är från en palett, men jag kan inte berätta vilken palett. Vad jag fått den ifrån, ingen aning. Men den är så jävla bra så jag är tvungen att nämna den. Att springer in någonsin på den här så köp den för fan. Sedan har jag en läpp, nej det här är concealer 403 ifrån Makeup Store.
fantastiskt bra. Det här är en Luxi 211 concealer. Ni hör lite temat, att de heter ofta concealerpenslar. Perfekt för att packa på. Den här görs inte längre, men jag har använt den i så många år i så många videor att ni borde nog veta vid det här laget. Det här är Makeup Forever, det här är den första penseln jag någonsin köpte. Och då undrar man, varför köpte jag den här lilla? Men det gjorde jag. Det här är en 3S, den här görs inte längre. Fantastiskt liten, älskar en sån här liten platt. Och sedan en favorit är Linda Hallberg 306, som är fantastiskt för att packa på både på locket och läpparna, vilket jag tror att den är till för. Andra saker i penslar som är värda att nämna är till exempel den här. Det här är mitt lilla Color Switch hjul. Just min har jag fått i en glossy box för jättelänge sedan. Men det här är alltså locket då som jag tog av, om ni inte förstod det. Så man kan resa med den om man vill. Men tanken är alltså att när du håller på att sminka dig och så ska du byta ögonskuggsfärg, då sveper du bara här i, så ramlar pigmentet av och du kan använda penseln igen utan att till exempel råka få svart där du inte vill ha svart, etc. Och det är någonting som ni absolut, definitivt, absolut alltid behöver att använda. Jag har också en pennvässar-rekommendation. Linda Hallberg Cosmetics Sharpie DM gör min absoluta favoritpennvässare. Nu har jag i och för sig mest såna här crayons ifrån Linda Hallberg, alltså kajalpennor. Så jag förstår att de går bra ihop, men det är definitivt en av marknadens bästa pennvässare. Och det är faktiskt svårt att hitta riktigt bra, men den är helt fantastiskt jävla bra. Så det är så. Men tack så mycket för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var värt, att ni har lärt er någonting, att ni kanske har hittat några nya favoriter. Glöm inte bort att dela den här med en vän som har borstgrejfrågor, eller kanske tagga mig någonstans om någon behöver hjälp, så kan jag länka den där, whatever. Det här är en jättebra guide för att veta vad ni ska använda till vad och vilka rekommendationer jag har. Jag hoppas att ni tyckte om det här. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar nere i beskrivningen om ni bestämmer er för att handla något. Ha en jättebra kväll och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!